2274, våra vanliga räkneregler gäller och i upphöjt till 2 är lika med minus 1. Så vi ska förenkla den. Vi ska ta med a. Så har vi 2i minus 2. Subtraherar med 3i. Subtraherar med 5. Vi kan bara addera de som är lika. Så har vi 2i. Negativ 2 och negativ 5 är negativ 7. Sen har vi 2i minus 3i är bara i. Det är klart. B. Så det är en annan penna. B. Så har vi i. I multiplicerar med i. Så i upphöjt till 2. Addera med 2. Men i upphöjt till 2 är negativ 1. Addera med 2. Så har vi bara 1. C. De är konjugata. Så när man är konjugata, då har man bara multiplicerar man den första termen. Så har vi 4 i upphöjt till 2. Och sen det sista, negativ 9. Men i upphöjt till 2 är negativ 1. Så har vi 4 multiplicerar man negativ 1 minus 9. Sen måste vara negativ 13. Nu ser jag att jag har gjort fel här igen. Här. Det ska vara i upphöjt till 2 plus 2i ska det vara där. Så minus 1i. Så har vi minus 1 plus 2i fortfarande. Det är svaret. Men resten hoppas jag att det är rätt. Ska vi se. Kika vad det här de har skrivit. Ja, det är rätt.